Klappiga patroller, vi vinner alltid varje fight. Ja, vi är Wings Club, vi har styrka och våran vänskap är så tight. Wings Club, vi kan förhäxa allting som kommer i vår väg. I vår egen magi och en stor fantasi. Poliserna som utreder Annabels mystiska försvinnande har klockan som hittades i hennes lägenhet. Bloom vet att det är nyckeln som ger åtkomst till drömmarnas värld och hon ber därför sin vän Roxy att ta den. Hon möts med Wings-flickorna i Kina men kan inte förhindra att Yu, en ung kung-fu-talang, blir kidnappad. Krossade drömmar. Flytta på er, Wings! Annars måste jag använda min starkaste magi. Kom an, shaman! Vad tog han vägen? Där! Se upp, Bloom! Jag har honom! Nej! De magiska stenarna gör honom obegränsade krafter. Och vår nya kompis. Lyssna, shaman. Vi ska hitta flickan där tog och föra henne hem igen. Det är omöjligt. Yusa. Dina stenar har starka krafter. Ska vi se om de är okrossbara också? Vänta! Det var drömvärldens drottning som tog henne. Är hon talangtjuven? Och vad är det hon vill ha? Det vet jag inte. Gör du inte. Drottningen berättar inte varför hon vill ha talangerna. Bara vem som ska kidnappas. Han talar sanning. Jag ser det på hans ansikte. För att resa till drömmarnas värld behöver ni den magiska klockan. Och den har inte jag. Men hur tog du dig dit? Portalen bara öppnade sig. Ja, det minns jag. Öppna portalen! Fort! Så du kan be den att öppnas igen för oss? Drottningen skulle aldrig tillåta det. Han verkar ärlig. Men det är nog mer. Det är nog viktigt som du inte berättar.
Det är någon som knackar. På taket? Vänta. Hej! Lorelai! Göm shamanen! Lorelai, hur är läget? Det var fint att du levererade kung fu-talangen till mig. Men varför kunde du inte öppna portalen? Jim stal klockan från mig. Hur kunde du låta honom göra det? Beklagar. Jag är väldigt besviken. Jag vill ha ny talang imorgon. Samma talang som Wings letar efter. Och inga fler misstag. Nej. Nej, min drottning. Jag fick tillbaka mina stenar. Jag är redo. Varför fick inte jag komma in? Lilla fröken, jag har inte... Madeline, älskling. Varför övar du inte på ditt framträdande? Det är ikväll och det kommer många viktiga människor. Ja, mamma. Ja, pappa. Så... Var ska vi nu? Tjejer, koncentrera er! Vad blir vårt nästa drag? London. Fint! Då måste vi åka och hitta talangen! Vi måste göra något åt dem där. Jag har en idé. Tänker ni på samma sak som jag tänker på? Om Lorelai? Jo, det stämmer. Hon är redo. Redo för vad då? För att bli en stjärna. Ha huvudrollen i ett wow-avsnitt. Menar du allvar? Jag? London väntar på dig. Bara stick till stan med kamerorna och hämta talangen. Äntligen handlar det om mig! Välkomna till ett väldigt spännande avsnitt av Wow! Med lilla mig som den stora attraktionen. Lorelai! Vad hade du tänkt dig, Lorelai? Jag ska iväg och hitta talangen! Vad ska Wings-flickorna göra när du är borta? Bra plan, Stella. Bloom, vi har saknat dig.
Shamanen kom undan. Vi hittar honom säkert. Men först måste vi hitta Madeline. Kom då, små hundar. Jag tror att vi har hittat vår ingångsbiljett. Japp, och jag vet precis vilket stilbyte som krävs för att fixa det här. Eller hur, Super Sue? Letar du efter någon som kan ta hand om de där guldklimparna? Ni får jobbet nu! Hur svårt kan det vara att ta hand om några småjyckar? Var inte ledsen, älskling. Vi är säkra på att du inte gör oss besvikna. Ja, ni har rätt. Som vanligt. Där är hon. En flicka med en stor dröm. Madeline? Jag tycker att det ser mer ut som en krossad dröm. Vi måste dela på oss. Ni tre följer med Madeline, så tar vi hand om hundarna. Du ser så ledsen ut. Hej, jag heter Mjuse. Är något på tok? Vet du, jag är en musiker. Precis som du. Jag har spelat hela livet. Också när jag var i din ålder. Tyckte du om det? Jag gillade det när jag fick spela den musiken som jag själv tyckte om. Men vad gillar du då? Vad är din drömmusik? Inte piano. Men mina föräldrar säger att det är ett viktigt instrument. Och de blir så glada när jag spelar på det. Mina damer och herrar, Madeline! Det är jag. Jag måste gå. Nej! Madeline, vänta! Ni måste hitta henne. Så försöker jag hålla hennes dröm levande. Lorelai, hur fort kan du ta dig till konsertsalen? Vi vill att du ska uppträda. Mina damer och herrar, nu tar vi en kort paus. Men sen bjuder vi på en hemlig gäst. Hon är borta. Försvunnen. Idag ska talangscouten vara talangen. De väntar på dig där inne. Skynda dig. Madeline är försvunnen. Vi måste hitta henne omedelbart. Vad får du att tro att shamanen inte redan kidnappat henne? Jag kan fortfarande känna Madelines aura. Hon är inte långt bort. Kom igen, tjejer. Sätt igång. Vi måste ut och leta. Rörelsen i bladen tyder på att något befinner sig i häcken. Väldigt tyst med försiktiga rörelser. Därför konkluderar jag att det är Merl. Ah!
Jag tror att lösningen är rakt framför våra ögon, kära kollegor. Jag håller med, men vi får inte missa några detaljer. Butlern ska ge ett plektrum till Madeline. Hitta det. Hitta Madeline, allihopa. Hon måste vara här. Rock'n'roll. Visste du det? Det är ett gitarrplektrum. James har hjälpt dig förverkliga din dröm, eller hur? Han är en enda som har hört mig spela gitarr. Nu är vi två som har det. Ja, jag tror att det är dags för resten av världen att få möta rock'n'roll Madeline. Fasa, hon är urusel. Se på reklam eller något. Vi har redan visat alla. Okej, tack så mycket Lorelai. Det betyder att ditt framträdande är över. Men jag har ju precis börjat. Nu visar du alla vem du egentligen är. Han har kidnappat henne. Allihopa, leta efter shamanen. Där är han. Tjejer, vi behöver Dreamix-krafter. Anfaller. De är 6 stycken, precis som vi. Jag tror han vill att vi ska dela på oss. Vi måste hålla samman. Men då ger vi honom en chans att anfalla. Magiska vibrationer kan försvaga din illusion. Har du någonsin lyssnat på tystnaden? Vad hände? Du
svimmade. Säkert scenskräck. Eller om du var för spänd. Eller en... Det är okej, Madeline. Är det min tur? Ja, snart. Du fixar det här. Följ dina drömmar, Madeline. Tack så mycket, Lorelai. Tusen tack. Så, kom igen nu. Och nu, mina damer och herrar, Madeline! Som väntar på dig. Tack! Du misslyckades. Jag hade henne nästan, ers majestät. Men ni drog tillbaka mig. Tiden var ute. Du gav mig kung fu-talangen, men inte Madeline. Du klarade bara halva jobbet. Så jag ska ge dig en halv portion nåd. Du får stanna i drömmarnas värld, men... Krokodilmannen! Ta hans stenar! Nej! Du ska förlora din magi. Det betyder att jag är... Ja, degraderad. Krigare! Gå, allihop. Gå och ta koll på Wings en gång för alla.